So, ich werde euch jetzt ein bisschen von meiner Heimatstadt erzählen. Es geht um Helsingborg. Da bin ich groß geworden. Ich bin da geboren, ich bin groß geworden in Helsingborg. Ja, komme von Helsingborg. Helsingborg ist eine Stadt in södra Sverige. Den liegt wie Öresund und der war 4 Kilometer till Danmark. På andra sidan Öresund ligger Helsingör. Helsingborg är dominerat av närheten till havet. På grund av att den ligger vid den trängsta delen av Öresund grundades staden under vikingatiden. Det fanns på mot slutet av 800-talet en vikingaborg i Helsingborg. Denna vikingaborg förvandlades sen till en annan borg. Denna borgen kan man fortfarande se. Den heter Kärnan. Och den borgen dominerar fortfarande stadsbilden. Från Helsingborg till Helsingör går färjor. Det går alltså båtar mellan Helsingborg och Helsingör. Överfarten från Helsingör till Helsingborg tar 18 minuter. Sträckan är bara knappt 4 kilometer. När du kommer i land i Helsingborg ser du Kärnan och också en staty som står mitt på torget. Statyn föreställer Magnus Stenbock. Om vi går upp i stan kan vi svänga in till höger och då kommer vi fram till en kyrka. Det är Mariakyrkan. Runt om Mariakyrkan finns många restauranger och kafén. På sommaren kan man sitta på uteserveringarna och äta någonting eller dricka en kopp kaffe. Om man istället går upp för trapporna till Kärnan kommer man in i ett system av parker. Du kan gå flera timmar genom parkerna. Hela tiden med träd runt omkring dig, hela tiden med en vacker utsikt över havet. Det gjorde jag alltid hemskt gärna när jag var ung. Dessutom brukade vi ta färjorna till Danmark eftersom på färjorna kunde man redan när man var 16 år gammal köpa öl. Så vi drack öl på färjorna innan vi gick på diskoteket. Okej, jag tror det räcker nu.